Praise the Lord. We're going to read a very familiar passage of scripture. Vi ska läsa lite väldigt kända skriftställen idag. I just preached out of this same exact text a few weeks ago. Och jag predikar från samma verser för några veckor sedan. And I'm going to title this part 2, Watering. Och idag ska jag ge titeln till den här predikan att vattna. Alltså del 2. 1 Corinthians 3, 6-9. I första Korinthierbrevet 3, 6-9. I planted the seed in your hearts and Apollos watered it, but it was God who made it grow. It is not important who does the planting or who does the watering. It is important that God makes the seed grow. And one who plants and the one who waters work together for the same purpose. And both will be rewarded for their own hard work. For we are both God's workers and you are God's field. You are God's building. Jag planterade, Apollos vattnade, men Gud gav växten. Varken den som planterar eller den som vattnar betyder därför något, utan endast den som ger växten, och det är Gud. Den som planterar och den som vattnar är ett, och var och en ska få sin lön efter sitt arbete. Ty vi är Guds medarbetare, och ni är en Guds åker, en Guds byggnad. I would say like this. Jag vill säga så här. Equally to planting the seed. Att det som är lika med att kunna plantera ett frö. It's just as important or even a little bit more important to water the seed. Det är lika viktigt att liksom vattna, eller kanske lite viktigt att vattna. Now, we can't water something that hasn't been planted. Vi kan inte vattna någonting som inte har blivit planterat. But if you plant something, men om du planterar något and you don't water it, och du inte vattnar det, it has a good chance it's gonna die. Så finns det en ganska stor risk att den faktiskt dör. And so that's why I said it's maybe just a little bit more important to water. Det var därför jag sa det kanske lite viktigare att faktiskt vattna. But we have to plant if we have a chance to water. Men vi måste ju plantera för att kunna vattna. So when I googled this, och när jag googlar det här, why is it important to water plants? Varför är det viktigt att vattna en planta? It said this. Så sa det så här. Watering is necessary for this big word, photosynthesis. Att vattna är viktigt på grund av fotosyntesen. Tack. And if you want to know the interpretation of photosynthesis, om du vill veta vad fotosyntesen betyder, it is how plants use energy. Det är hur plantor använder energi from the sun, från solen, to create their own food. För att kunna skapa deras egen mat. That's mind-blowing. Det är helt otroligt. In other words, if a plant just gets some water, om en planta bara får lite vatten, it can create its own food. Så kan den skapa sin egen mat. But you know what? Men vet ni vad? It can't do that without the sun. Men det kan inte göra det utan solen. But today I'm going to talk about the SON. Men idag ska jag prata om sonen istället för solen. Ja, det är inte samma sak på... Ja. Because the SON... För alltså, på engelska så är det SUN, alltså solen. The sun. Okej, ja, solen. He's the one that creates the spiritual food. Sonen, sorry. Det är sonen vi pratar om. Det är han som skaffar oss eller ger oss andlig mat. So that we can grow. Så att vi kan växa. In a spiritual sense, så på ett andligt sätt, watering is necessary. Så det är viktigt att vattna. So that whenever you have planted a seed, så för när du har planterat ett frö, you start pouring into people, så börjar du liksom lämna över saker och du liksom vattnar dem på ett sätt. In a spiritual sense, på ett andligt sätt. So that God, the SON, the sun,
Så att Gud, sonen, kan fulfill the hunger in their och souls. se till att mätta den här hunger som de har i sin själ. Now, we have a lot of very intelligent children in this place. Vi har väldigt många intelligenta barn på det här stället idag. So sometimes I like to throw out just a are you awake quiz. Så jag har lust att bara kasta ut en liten frågequiz här. About what percentage of water are plants? Okej, hur många procent av vatten finns det i en planta? Oh wow. We have a genius in the house. Alexian svarar 80% finns det i en gurkplanta. He said on our cucumber has 80% and that's the average for all plants. Och det är det som är medelvärdet på alla plantor, det är 80%. But it can be up to 95. Men det kan vara upp till 95%. You know how much percentage a human has? Vet du hur många procent vatten det finns i en människokropp? And this is where God is unfair. Och det här är liksom, Gud är lite oschysst här. Alexi is on the Jeopardy buzzer today's. What? 60%. It's 60%. Okej, Alexi har svarat 60% och det är 2 stämmer. points for Alexi Jeopardy today. Yes. På Jeopardy idag så har vi 2 poäng till Alexi. In men. In men. Ja, oss karar. But this is why I said God is unfair. Och det är därför jag säger att Gud är oschysst, för att Because women only have 55% water. för kvinnor har bara 55% vatten. Because we have 5 extra percent fat. Helena sa precis här, för att vi kvinnor har bara 5% kroppsfett, eller vi har 5% extra kroppsfett, och det var det precis det pastor Kelly sa. 5% är fett. But you know what I'm gonna say? Men vet du vad jag kommer säga? In the spiritual sense, På ett andligt sätt. women have that 5 extra percent spiritual sensitivity. De har 5% extra den här andligheten. Now this might be a little bit funny, Och det här kanske är lite roligt. but you know what? It shows us something. Men vet ni, det visar oss någonting. Water is so important. Att vatten är så viktigt. If we plant the seed Om vi planterar ett frö and we want people to be saved, och vi vill att människor ska bli frälsta. that seed's gonna die unless we water it. Det här fröet, det kommer att dö om vi inte vattnar det. And you know what the true water is? Och vet ni vad det sanna vattnet är? It is the Spirit of God. Det är Guds ande. When we cover that seed in Och när prayer, vi ber över det här fröet, when we fast, när vi fastar and when we're sensitive, och när vi är känsliga, that water that we're putting on the seed, it will cause it to immensely grow. och det vattnet vi lägger på det här fröet, det kommer göra att det här plantan kommer att växa. We have to water the seed. Vi måste vattna fröet. Prayer, prayer, prayer. Bön, bön och bön. Let's not waste any energy on just the planting, Låt oss inte bara använda all energi bara på att plantera. but we take, sometimes the boring part is the watering. Men att vi också tar det tråkiga arbetet, vattna. You know, when you build something, it's so exciting to see the result. När du bygger någonting så är det intressant att se resultatet. Oh, that's so gorgeous. Det är så vackert. And then after you've built it, Och efter att du har byggt det it takes some maintenance. så betyder det att man måste ha underhållsarbete. The watering is the maintenance. Att vattna är underhållsarbetet. And the maintenance isn't always the fun part. Och underhållsarbetet är inte det roliga. But when you do it, Men när du gör det it will give a result. så kommer det ge resultat. John 7, I Johannes 7 and verse 37 through 39 och vers 37 till 39 says, on the last day, the climax of the festival, Jesus stood and shouted to the crowd, anyone who is thirsty may come to me. Anyone who believes in me may come and drink, for the scriptures declare rivers of living water will flow from his heart. When he had said living water, he was speaking of the Spirit who would be given to everyone
believing in him, but the Spirit had not yet been given because Jesus had not entered into his glory. På den sista dagen, den största högtiden, stod Jesus och ropade: om någon törstar, så kom till mig och drick. Den som tror på mig, ur hans innersta ska strömma och levande vatten flyta fram, som skriften säger. Detta sade han om anden som det skulle få som trodde på honom. Ty anden hade ännu inte blivit utgjuten, eftersom Jesus ännu inte hade blivit förhärligad. Now, has anyone ever bought flowers at the flower store? Är det någon som har köpt några blommor på blombutiken någon gång? What is it they send with the flowers? Vad är det de skickar med när du köper blommor? We have Alexi today who is just so willing to answer. Och Alexi, han är så villig att svara. That was new. What I was out after was oftentimes they send a tiny package of nutrients to put in the water. Jag tänkte på det att de skickar oftast med en liten påse med näring med de här blommorna. Now, water in itself is going to keep your plants alive. Ja, vatten till dina plantor och dina blommor kommer ju att hålla de här i liv. But I would say the little energy package, men det här lilla paketet med energi, it makes the water a little bit more living. Så betyder liksom att det här vattnet blir lite mer levande. And that is what the Holy Ghost is in your life. Och det är det som heliga ande är för ditt liv. When you've planted some seeds, Du har planterat lite frön här. And you start praying over these souls that you are wanting to see saved. Och du börjar be för alla de här fröna, alla de här människorna, själarna som du har We have to come planterat in frön i. contact with the living water. Så måste vi vara i kontakt med det levande vattnet. Have you ever turned on the water hose? Har ni någon gång satt på vattnet till slangen? And like the last of what was in the hose just comes trickling out. Och i slutet när du har stängt av vattnet och vattenslangen, så kommer en lite vatten ut från slangen. Because somewhere farther down the line, the main source wasn't turned on. För längre bort så finns det du har stängt av vattnet. And when we try to do stuff on our own strength, när vi försöker göra saker i vår egen styrka, we're gonna get like this little squirt of water that comes out of us. Så kommer det komma lite vatten som i en slang som vattnet är avstängt Because på. we're filled with the Holy Ghost. För vi är fyllda med helig ande. And something comes out. Och någonting kommer ut. But when I'm connected to the living water, men när jag är i kontakt med det levande vattnet, his love is gonna shine. Så kommer hans kärlek skina ut genom mig. And I'm not just gonna get a little bit out of the hose. Och det är inte bara lite grann som kommer ut från den här vattenslangen. But I can power spray down everyone with the hope and the love of Men jag kan liksom ha Christ. en slags stor kraft i den här vattenslangen. Så att jag kan verkligen komma dit med kraften av helig ande. Watering is two part. Att vattna är två delar. It's physical. Det är fysiskt. And it's spiritual. Och det är andligt. Like I said, we just can't plant seeds and think they're going to grow on their own. Vi kan inte bara plantera frön och tro att de ska klara sig själva. I have to call somebody and say, hey, do you want to go for a fika? Vi måste ringa någon och säga, hej, ska vi ta en fika? Do you want to come over for dinner? Vill du komma över till mig och äta middag? That's the physical part. Det är fysiska delen. And the spiritual part is praying over those souls. Och de andliga delen är att be för de här själarna. Because I want the Spirit of God to be flowing out of me. För jag vill att Guds ande ska flöda genom mig. Because if I don't have that, I can't make a deep impact. För har jag inte det så kan jag inte ha liksom att jag kan påverka andra människor på ett djupt sätt. I believe that every single one of us have planted seeds enough. Jag tror att alla av oss har planterat frön nog. I'm not reprimanding anyone for not planting enough. Jag säger inte att ni inte har planterat nog med frön. But I can be guilty. Men jag kan vara skyldig till not watering enough. att inte ha vattnat tillräckligt. It's almost, well, I would say it's so much easier to plant than to water. Det är mycket lättare att plantera än att vattna.
Because that watering part is that maintenance part I've talked about. För att vattna, det är det här underhållsarbetet som jag pratade om. So I believe we've all planted enough seeds Jag är helt säker på att vi alla planterat frön to have a great harvest. att kunna ha en stor skörd. But we have to go the next step. Men vi måste gå nästa steg. And we have to water. Och vi måste vattna. We have to do the hard work. Vi måste göra det svåra arbetet, tunga arbetet. We have to pray every day. Vi måste be varje dag. We have to start to fast for those souls. Vi måste börja fasta för de här själarna. And I believe that whenever God will send the harvest. Och jag tror att när Gud kommer med skörden, I already had a vision this morning. så har jag redan haft en vision den här morgonen. Wherever that new location is, Vad än den här nya lokalen är, it's already packed. så är det är redan packat. Det är fullt redan. Because God has produced the harvest. För Gud, han har redan producerat skörden. That's his part of the work. Det är hans del av det här arbetet. But it's our work to do the watering and the planting. Men vårt arbete är att vattna och att plantera. So take contact. Ta kontakt. Take a fika. Ta en fika. There's people I've planted seeds in for like 15 years ago. Det finns människor som jag planterat frön i 15 år sedan. And all of a sudden I have a new contact with them. Och helt plötsligt har jag ny kontakt med dessa människor. And I've said to Louise, Och jag sa till Louise, this is a God thing. det här är verkligen bara Gud som har gjort det här. I'm Öppnat not den här going to dörren. take this just as happenstance or by chance. Jag kommer inte bara ta det som en slump. But I'm taking this chance to start rewatering the seed. Men jag ska ta den här chansen att liksom börja vattna igen. Pray. Be. Pray. Be. Pray. Be. It's through that we will truly see the harvest come in. Det är genom detta som vi verkligen kommer se skörden komma. I want to see people impacted. Jag vill se människor bli påverkade. I don't want this just for myself. Jag vill inte bara ha det här för mig själv. I want to see this thing grow. Jag vill se att det här ska växa. It's not going to be done through the flesh. Det blir inte gjort i köttet. It's not going to be with leftover prayers. Och det är inte bara lite liksom restbön. It's going to come through a little bit of sacrifice. Det kanske tar lite, det kanske kräver någonting, ett uppoffring. And it's going to come through a lot of sacrifice. Och det kommer komma över kanske mycket uppoffring. I don't want to give God my leftover prayers. Jag vill inte ge honom resterna. Liksom det sista som finns kvar av min energi i bön. There's a reason they put the second day bread on sale. Det finns en orsak varför man liksom rear ut gammalt bröd. It's not as good as the fresh bread. Det är inte lika gott som färskt bröd. And you know what? I can't get too tired and worn out that I don't give God my best. Jag kan inte bli för trött och för utsliten att jag inte kan ge mitt bästa till Gud. Sometimes I have to preach to myself. Ibland så måste jag be till mig själv. I'm just flesh and blood like the rest of you. Jag är bara kött och blod precis som ni. But when we go the extra mile, Men när vi går den här extra milen tillsammans. that is the point of breakthrough. Och det är det som är poängen till att ha ett genombrott. Do you have a hunger today? Har ni ett hunger idag? Are you thirsty for revival? Är ni törstiga för att ha väckelse? Do you want to see your family saved? Vill du se din familj frälst? Do you want to see your coworker delivered? Vill du se din arbetskollega bli fri från saker? Do you want to see your neighbor filled with the Holy Ghost? Vill du se din granne ta emot helig ande? It's going to take some watering, Det kommer att kräva lite att vi ska vattna. both physically and spiritually. Fysiskt och andligt. So as I bring this to a close, Nu när jag avslutar. maybe God has put somebody on your heart. Kanske finns någon som du tänker på just nu. Att Gud har lagt det på ditt hjärta. And in closing, we can pray that God open up the opportunity to water that seed. Och vi kan be nu avslutningsvis att Gud kan ta hand om de här. That Och ge this skörden. week you make it a priority. Att den här veckan ta det som prioritet. Maybe to take contact. Ta kontakt med dessa människor. Or at least pray for that person intentionally Men i alla every fall day. be för den personen med syfte. So as I bring this to a close, Nu när jag avslutar. we could stand Vi together. kan stå upp tillsammans. And we bring these people before the Lord. Och vi tar de här människorna som vi har på vårt hjärta just nu. And say, God, I'm going to do everything I can Gud, jag kommer göra allt jag kan. so that you
can give the increase. Så att du kan komma med skörden. And that I know that I'm drinking from the well of living water. Och jag vet att det dricker från den källan som har levande vatten. When I have that living Och water, när jag har det levande vattnet, those seeds I've sown will be watered with your spirit. så vet att de här fröna som jag har planterat, så kommer vattnet komma från den anden som du ger mig. Hallelujah. Let's reach out for the Lord right now. Låt oss nå ut till Gud just nu. Say, God, help me water the seed. Gud, hjälp mig att vattna de här fröna. Help me see souls